Jag lyssnade till den politiska journalisten Kåre Bergström igår. Så det är inte bara det internationella vi får del av här, utan även det djupt nationella. Och en av de frågor som han tog upp, det var Attefallhus. De här 25 kvadratmeters husen som regeringen företaget kritiseras av lagrådet. Och det är ju frågan om, kommer det nu en proposition här i mars från regeringen på det här området? Så kommer det kunna göra en värld av skillnad. Under förutsättning att riksdagen också godkänner. Men att kunna få ut de bostäder, 25 kvadratmeters bostäder, utan planläggning, utan lov. Det är klart att det kommer in med en konflikt i plan det. Men det kommer ju revolutionera bostadsmarknaden som vi har i Stockholm. Det var en jättestor efterfrågan på bostäder i låga prisnivåer som inte går idag att tillmötesgå. Så det här skulle kunna kliva in och tillgängliggöra massor med bostäder och egentligen omkullkasta den efterfrågan som är. Det, jag tror det kommer väldigt positiva effekter, även om det kommer vara negativt för del aktörer. Så för konsumenter, för vanligt folk, kommer det här vara superbra. Jag ser verkligen fram emot att få läsa den propp som kommer från regeringen och sen också se fram emot en positiv riksdagsbehandling. Märkligt vore annars.